Vi här var en samrøve av træt i kvöld, og evne Sarepta. Som vi vet så det akkurat i år holdt truss år siden Sarepta var tidlig i bruk. Og vi tar en mynd her av Sarepta, og tar man 3 høvesbygning, og først langs til høyre det gamla Sarepta som ble tidlig i bruk i 1923, og i mye så tar huset fra Forsen og råkner vi av her, og så åttast til venstre det nødje huset som vi kallar for Nigeralån, som nu brukt til Gentohus, og det huset første for i år brukt ved i bruket, og Sarepta nu, kan man säga, ekvelig vel utbyggt og vel virkande. Ankerplaner etter, men det kommer av til en ærefer. Akkurat i år, og jeg vet at det var 14. oktober i år, da vi et halvtrusåret halt i Sarepta. Og vi tar en mynd av Brynleif Hansen, det var han som tog sti til Sarepta, og vært han som var høvesmøveren sammen med Nekvun Ørund Gåen Føltje, da i Sarepta kom til i bruk i 1923. Framan undan hei Vatnaløver vært 2 år framan undan i når vi eier, men i 1923 var så huset klart, så mye klart at det kunne være Vatnaløver i Vansøren. Vi har en ære mynd her, om man av fjallene, kan man säga, utan det som vi vanliga sutja Sarepta. Og til det vi får ta oss om bant nå, og vi har finnet en gest her i kveld, og det en vansaramaur som heter Olaur Poulsen. Velkommen. Ja, takk for det. Henta mynden som vi sutja her legger jeg mest til at det en svart rør, kommer jeg litt om man jøkken heia, og at jeg får til å greie fra hvert og i dette prosjektet snurrsjum. Ja, det så løs at vi den seneste måneden nå har lagt et rør, og i samband med til at Sarepta nå skal hittast opp ved Vatnorsko. Tannverkatlanen har vært 4 reika i 2 år, godt og vel. Og nu var klart at det gongt. Vi tar finnes løyver og avtaler, og det så leis at vi kommer til å ta sindre vattnet ur Kjøndalsa, som norranfyrir, Sarepta, og det nok så lenge lei, det en god kilometer, Jøknon heian og Åman og i Sarepta her en vattenmiddag skal standa. Det så leis at til et sort orskeversk at man teker bare en part av ånne med noen renner. Det ikke større byrging og ikke gømsla. Og dette det som kallet for mikrovattnorskeversk, og det kanskje særlig velkjent ur norra. Og akkurat mikrovattnorskeversk kom her nå i fargen, senast selv har vi haft et 3 år, men ikke øyla vel. Og det faktisk vi hesar 4 myndene, og vi hesar utgjørende at vi nå farner at gjør hesar verskatlandene i Sarepta. Det var sånn at det kom opp at hver møvelige våre i samband med oppbygging av Sarepta. Det kunne huksas ganske om solceller eller vindmøller, men vattnorskan den beste her som det blir til, som en Og her ligger det rettelig vel fyrir. Det har han blitt gav nøkt av vattnet og gav halt eisen. Og høvesmålet kommer til det at spære olje kan du hukse mer. Hvordan var parst av oljene kan man råkna ved å spære hvis det er etnast vel? Ja, hvis det er etnast vel. Det har vært sånn at årene vil være ganske øyen. Og i året ikke vil særlig torst, så da kan nok høyre mest alle tøyene. Og det torst sommer, så stender de ganske og framleg minne. Men det kan man bøte om settene, da vi nå har finnet sindre rønter, at man kunne ferdig og sette hitapumpo opp. Særlig til den lagre temperaturen, til svimmehill og brusevatten og så som ikke så heitt. Her hitapumper vellegna her. Men nå får jeg da høyre henta hitan, vattmellan framleier strøm, som fer inn av sentralvarmeanlegg. Og det for løyde, ja, så størst oljeføring. Jeg synes ikke det at her omkring mynd nekk folk til arbeids
Vad är det för folk som bygger detta här projektet? Ja, det var nog så spännande. Det är akkurat på en månad, det är en månad sedan vi började. Och det är själv på folk som är kommit, tar det och finns jag vita, nu är det arbete. Och det är öde hålet, vägre sälja nu senaste 2 veckorna är ofra gott. Så det har varit nekva goda lötter i hejan. Och det är nog längt att inte, så vi där finns ju dövra och mät nian i hejan, så det är äckliga hålet och stottlet. Och arbetar ju inte väl, har vi där varit manna i. Jag tycker att detta rör, det är ett äckliga svärst rör, och det vill svejsa samman och skøytene som är skilja länen. Hur ser det arbetet inte för sig? Ja, nej, det är reisende inte väl. Tar det vikra väl så är det gott av oss vi, men det är inte oss, så att han mannen som har varit arbets. Det är nog så tungt att dreja och bära och få oss visa tunga utgärna. Rör vi svejsa elektriskt, så vi har aggregat vid okon och ångstander må förbruktar, ångstander är det stocksvejsing än det enda. Men det är så allt svejsa samman nu och rör är lagt i grövarna och det är tyrft och divor. Så det har samman omtidget gingers väl, men akkurat nu i kanske där nästa vikerna, eller kanske gott väl det är törvor attra fällt sig till det allra senaste att snacka och hampa och tyrva och sova och i atter och teja så det säger att gröven växer väl till atter. Jag kan huska mig att man ger en näckfyr att natur och arrinne ska vara så lite som möjligt. Har du också om det? Ja, det är helt säkert. Det är en stor pastor av oss när. Bäge tar det snurr sig om sålt intäkter som vi gör i ånden och i år backarna. Så är det ju så att det ska fettla väl i i lente. Bäge vi att det är näka utskår i yta och litren av betongen fettla väl i lente. Så och rör och gröven och teater över tryft och divratter. Det har väl allt gör så väl som det blir till, ja. Jag tycker en mynd här att rummet gör klart när du är repta till att sätta turbinen upp och turbinen ständigt och bojar här kan man se över att sätta upp. När väntar det att det arbetet görs? Ja, det har så över fyra att det var ett rum norran för spelhötlarna som är faktiskt utanför själva husbyggningen. Som stod klart då ända Atlanten kom fram och men var beina sinna att det kunde brukas till vattnmillarna eller turbinerna, ja. Här är några arbete fundamentet ska göras, men jag vet att vi alla söker så vi drocknar i september ta alltid att de skulle färre och mäla till röndaköring, ja. Den sista mynden som vi har är av själva det tekniska utgörande och kan så greja lutsende fra hvordan den här vattmellan virkar. Ja, det är så att tar man fär till husgott eller till Atlanterna att bygga ut sluka vattnorsko, mikrovattnorsko. Så får man hitta efter Anne och mäta om henne hur hon är och till särskilt att hon är inte stor att hur drickver hon och hur kan man löva sig att täcka. Och så i hinändan är ju brukaren. Och härsföraren är det ju för att spärra olja. Och samstundes lägger sånt i våra gröna orskor som är ju äckligt hovaligt i Kjallmåsjära. Och så var det gjort där utdragningar utfra tog. Hur stor och mellan ska vara och hur svår lejningen ska vara. Och här var det så happy att vi hade äckligt gav hacktöl i vår vattenmatningar och i Kvijanda så som är bara norranför. Så att vi kände öle väl vattnökterna. Och hacktölen i Sarepte över om oljenuslo och orskonuslo annars är äckligt gav och gänga längt efter. Så tar man avgör om hur stad man väljer och hästför var det så en 3 kilowatt. Mellan som har en generator om man har och så ett peltonhjul som vattnet spränger in vid dysen. Och hesa millarna i dem italienska millar har varit att det var 6 dyser
Så läs att du kan stilla det efter törvet efter som vattnet i ånne och så här. Så det är just inte något ånna, färgfröjliga. Så det är ju större tydning. Och det är allt självvirkande. Som kostar utgör nog snäck och så morsök, men livet är ekvilla länk och sån mellom. Det är man vet inte hur länge det är. Det är helt lunch, ja. Så om detta projekt är etnas ekvilla väl nu kan jag huxa mig så rätt att bruka nek tons av olja om året. Så jag huxa mer att skulle man kunna sparsla dem sen en trutja fjärringar av till oljan det här live där och ettla. Det ringte att säga så men vad har du räknat vi? Ja, det skulle det vara gärna rejält det och som jag nämnde vi hittar på till att övertäcka ska svimmillen. Sättne så är nog mycket av orsko till. Så skulle det klara närm alla upphittningarna. Så ett annat som jag också om i samband nästan är det att huset kommer faktiskt att stanna som så heitar och svimmillen allt året och kanske vill det hittar välvilligt upp och en fält kommer då. Så att det kan brukas mera. Och jag kan veta det. Vi har brukt nog så väl att han vet det, men detta görs upp att det bättre möjligheter. Och så är ett annat som det är att huset blir rätt störst efter hanten och raxlen är som det större till några postar. Så till att först att kunna hålla in omständigheter och få några spärringar som kommer väl vid sådant ja. Då man så huxar om det är utlåt och allt det man tar sig om det så är det allt det rött lejerna. Det är helt avgjort. Det är utbygging av grunnar i Orsko och det är gott så att yngre och äldre att kan man ska komma så tatt på det och uppleva det och det är ju ett naturgivet tillfälle som vi har och vi vet närmast har skilt att gagna det. Och men avbjörningen är ju som kunnat ha särskilt att ta hela ner vattnorsko och Orsko annars att det är ungkvarve och här släpper man öliga väl. Vi inte gör sin omkvarve. Och det är inte skönligt i landslandet och livet är inne länk så det är budskapet är det äckligt gott. Du vet här från evangeliska rötten för att det kan allt det bästa vi vattnorska versen och i Sarepta och vånande för att geva nek avsar kan man säga och vara väl etna ta i livet. Tusen tack för samrövna. Allt det bästa. Ja, tack som leis.